gav Åslund det där utrymmet. Sista minuten, andra perioden. Och här kommer Melker Karlsson. Karlsson i mål! Det är en lysande prestation av unge Melker Karlsson. Smack upp i nätet bara. In i lökpåsen, 19.07. Skellefteå har kontakt, 4-2. Ja, riktigt bra prestation där. Och den här killen, som sagt, var inte han. Och det är Dick Axelsson, och det är han som förorsakar det här lite grann i det här läget. Ni ser, han tappar pucken här. Och Melker Karlsson gör det väldigt bra. Lockar ner Julan på knä och håller pucken. Och samtidigt i dragningen, det är bam, bam, två klubbslag liksom. Och skjuter i samma rörelse upp i krysset. Väldigt, väldigt vackert. Ja, det har varit en väldigt... En period med väldigt många olika ansikten. Här ser vi Dick Axelsson som helt enkelt Melker Karlsson tar pucken av bara. Junland tror att han ska skjuta, så han går ner och täcker skott. Och sen gör ju Melker Karlsson det där väldigt, väldigt bra. Jag har sagt det förr när det gäller den här killen. Jag sa det senaste matchen. Den här grabben kommer att bli duktig. Han är lång, han är kvick, han har bra puckkontroll. Han är frisk i sitt spel. Spännande kille. Ja, han är bara 20 år gammal.